välkommen hit, Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Jag ska börja med den där titeln, Satis Pålito, eller vad ska man säga? Jag säger inte det, men jag har hört andra säga det. Jag vet det, jag kan faktiskt inte latin på, det, på den nivån. Men har du den titel som du inte riktigt vet hur man uttalar? Ja, ja faktiskt. Och vad betyder det då? Ordagrant, välpolerad nog, skulle jag säga. Eller tillräckligt polerad, skulle jag säga. Är det så du känner det? Ja, i sådana här sammanhang till exempel, eller när man är och besöker kungen eller i debatt med statsministern och sådär, så har jag kanske ibland lite svårt att se mig själv i de situationerna utifrån min bakgrund och sådär. Men samtidigt så inser man att man kanske ändå duger och att man, ja, om man tittar på opinionsmätningar och sånt så går det ändå ganska bra och då måste man göra någonting rätt i alla fall.